Jag får inte göra Som gjort. bäst. Står ju en liten bil här. Ja, det är... Shit, det är folk här framme. Ja, på topp oss så är de bort. Vänta, han har satt sig vid ett träd. Vad hittade jag? Knockat han. Sprang ner. Precis till vänster om bron. Typ. Innan bron. Så vi går höger eller vänster sida då? Kan vi gå alltså? Ja, jag springer ju fram här. Men... jag vet ju inte vart hans polare var. De kan ju vara här. Han ligger bakom trädet fortfarande. Åh, helvete. Han blir upptagen nu. Jag knockar han igen. Jag dödade två. Han dog direkt här. Va? Är någon på våran sida? Nej, jag tror du sitter vart. Jag sa han springer mot det trädet. Jag är på att skita ner mig alltså. Det ligger SKS här. Du. 8 gånger. Oh, nice. Och vad har vi mer? Vad har vi mer? Bra grejer. Nej. Det ligger meds och grejer här i alla fall. Jag har SKS'en istället för... Jag har en compensator för SKS som du har. Om du behöver. Jag behöver det, ja. Det behöver jag absolut ha. Vad tar du vägen egentligen? Tack! Jag hade helst haft ett jävla mag, men det har man ju inte fått tag på, jävla piss. Men... Det var det det jävla droppet du lotade där, Jens? Ja. Det är som är på vägen, ja. Ja. Visst att du sa det innan vi gick fram och kollade? Mm. Ja, jag var upptagen med att springa just ibland, förlåt. Ja, jag springer över här för det lär väl vara det bästa, tror jag, va? Där står det. Det är klart, den kan ju fucka oss rejält, men jag känner att jag vill hellre komma härifrån. Precis. Skulle slänga en granat på han som var knockad där och den kom knappt. Jag vet inte. Ingenstans. Jag fattar inget. Släppte då. Det är lätt folk som sitter i vattnet någonstans. Jaja. Nu drar ut den jävla laddningskabeln. Jag har fått panik på att tangentbordet håller på och vinglar hela tiden. Lugn, bara lugn. Mm. Det är så jävla irriterande. Varenda gång man trycker på något så bara... Oh shit, det har kommit ett lag bakom oss. Ja, jag ser skuggan komma. Ja. Vad fan var det där? Är framme vid... Sydöst. De är bakom två träd. Där. Yes, jag ser det. Okay. Sydöst, sa du för fan. Ja, sydöst, bakom oss. När vi vattnar, de kommer korsa vattnet. Tre stycken, springer nu. Okej. Okay. Ser ni dem? Nej, jag träd i vägen. Sprang de mot vattnet? Ja, de kommer ner nu. Mot vattnet, tre stycken. Jag såg en. Ja, en är redan. Och en står vid en sten, jag satt han. Ja, de är två stycken bakom samma sten. Och en backar tillbaka bakom det trädet där nu. Ja, jag satte han som sprang från trädet. Satte han igen, han som sprang ner. Knockar va? Han som var knockad död. Han kom i vattnet där. Ja. Jag springer ner så jag är nära. Ser du dem fortfarande i vattnet eller?
kom upp ut. Jag ser den, där. Varför, vad händer med granaterna eller? Skitsam, flytta mig uppåt här så de inte kan gå upp direkt och passera den här. Båda två är framme under bron snart. Ta skott ifrån ryggen. Ja. Han simmar under bron nu förbi bron. Jag slänger en av oss på den sidan. Ja. De är under pelarna. Simmar vidare. Där, du dör den. Ja, jag är så. Jag trodde först var att han sköt ner på vattnet. Men... Han har ju simmat fram här nu. Han är ju framme vid land, Jens. Nej, han hoppar ner i vattnet igen. Han lägger sig i vattnet. Ska vi se. Han knockar första. Ja, en är uppe vid pelarna här. Han har gått upp på vänstersidan av bron. Eller högersidan för dig då. Mm. Jag vet inte, han kanske går runt bakom mig nu, jag har ingen aning. Han är inte här va, han måste åka sidan. Nu är solen. Han är här, uppe! Ja, där. Det andra laget kommer från nord. Det är bara två kvar. Ja, de är här nu. Jag håller på att bara dra boosters. Se till att göra det om ni inte har gjort det. Nice. Jag ser sista. Här var ett trädskal. Har vi cirkeln så kan vi bara ta det långt. Nice. Nice.